Noche. Guiko. Guiko. Alltså vad? Nej, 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 blocka inte. Ja, du kommer. Vad? What the fuck är det här? Vad gör jag hela tiden? 60. Idi na hoj. Sorry. Jag ska fucking flasha och du bara går ut och fika. Jag bara, vad fan? Jag bara, wow! Dodge, mate! Nu! I dina skit. Jag vill inte dö. Han vill bara. Aj, vem fan sköt mig? Fuck you, Freeze! Han bara tankar, vilken jävla hjälte. Vad gör du där? No. Varför skjuter alla mig? Alla teamkillar på mig. I believe. Wow. Wow. Vad? Nej! Nej! Nej. Nej. Nej! Becker. Ska vi norska? Sämst. Target. Okej. Oh! What do you doing, man? Du tror ju. Hey, we hit. I got your back, bro. Assist. Да. У нас кула. Маленький ретард, да ебаный, блядь, бик. Ябло вам туги. Чёпен оф бе. Let's go, my brothers. Okej då. Kastar du dina vatten? Ah, nej! Så stänger jag mycket. Vad hur jag lägger med AK? Jag träffar han. Holy cunt! Okej, alla späckar typ 60 nu. Ja. Det var han inte länge i alla fall. Jag filar, det var ungefär lika länge som Ludde i sängen. Ja, shit. Hashtag premature ejaculation. Ja, jag tror på solarysen då. Kom igen då, jibansuka. Go in, freeze! Oh my god! Fick jag äta mark? Why you lose, freeze? Завали ебло, урод, где ты сдох, нахуй? Busse från Bergarslagen! GG kunt kex and another fag. Och Jomalauta. Jomalauta. Vad snackar du? Min rackastan synar 80 vitto. Moj moj. Titta på TV.